distant moon begins to glow. Night come falls upon us, but I know I dream a dream of you. My darling land, so sweet and true. Fröken Julie är galen igen. Det har hon alltid varit. Men nu vill vi höra. Hur uttalar han sitt namn? Sean. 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 Är det inte lite surt? Om det är torrt. Det var nog det jag menade då. Herr greven är bortrest på släktkalas. Men fröken Julie är hemma och hon anordnar i afton en danstillställning. Är det du som har bjudit hit honom? Julie, jag har talat med min far. Julie, visste du att Sean är utbildad som elev? Dansa med mig, Sean. Förlåt? Understår det? Som husets härskarinna understår det. Husets härskarinna? Inte så länge till. Leka med elden. Och ni skulle vara eld. Nu ska ni kyssa min sko också. Det är riktigt stiligt. Så söt ni är. Hur finner man oss här än i förlorat? Vad är Julie? Julie! Julie! Jag vill inte vara kvar i det här huset längre. Man skämmer ut sig själv. Tänk på att det är